Vilken procentsats här hör ihop med cirka en tredjedel? En tredjedel det är ungefär 33% procent. så därför har vi det där. Och Vi kan jämföra med att titta på eh, miniräknaren. En tredjedel, det samma som 1 genom 3. Och Det blir 0,33333, alltså 33,333%. Så 33% procent är ju ungefär då en tredjedel. Inte riktigt men ungefär.